Elaka orden om Sofia som Carl Philip inte vill höra, hemskt. Ord och inga visor. Från att ha hållit sig undan det kungliga rampljuset till ett flertal uppdateringar från prinsessan Sofia och prins Carl Philip. Prinsparets selfie i Bryssel. Den 15 april kunde svensk damtidning rapportera att prinsparet befann sig på en jobbresa i Bryssel, och det var inte på vilket sätt som helst som nyheten belystes. Nyheten kom nämligen från prinsparet själva genom en kunglig selfie, en annars mycket ovanlig företeelse eftersom kungligheter världen över sällan ställer upp på, eller delar med sig av, sådana. Undantaget är prinsessan Sofia och prins Carl Philip, som inte sällan bjuder på egna fotografier, förutom Bryssel även från världscupsfinalen i längdskidor. Prinsessan Sofia och prins Carl Philip på semester. Men det har inte bara varit arbete för paret den senaste tiden. Nyligen avslöjades det att Sofia och Carl Philip tog sitt pick och pack och resten till franska rivieran tillsammans med sönerna prins Julian, 3, prins Gabriel, 6, och prins Alexander, 7, för en härlig påsksemester. Semestern var i allra högsta grad hemlig, men när man kunglig och åker kommersiellt flyg så är det en tidsfråga innan det blir skriverier. Profilens chock, reste med prinsfamiljen. För i den mycket populära podcasten Det Skaver, Livet efter 30 berättar influencern Elsa Ekman hur hon satt två rader bakom prinsfamiljen under flyget till Frankrike. Det var min stolsgranne som sa, men har du sett att det är VIP här? Och då satt Sofia och Carl Philip bara två rader framför mig med hela sin familj, berättar Elsa i podden och fortsatte. De åkte med oss vanliga människor, och sedan stod de och väntade på sina väskor som vilka som helst. Att prinsfamiljen valde att resa till Frankrike skapade skriverier, men nu är det ännu ett val som fått uppmärksamhet i medier. Sofias klädval väcker uppmärksamhet. Under jobbresan till Bryssel fångades Sofia och Carl Philip på bild tillsammans. Och snabbt tog Instagram-kontot @royalfashionpolice till tangentbordet för att informera om Sofias klädval. Sofia bar en militärgrön kostym i lös passform under deras besök vid Europaparlamentets intergrupp för barns rättigheter i Bryssel. Dissar Sofias klädval. Men av kommentarerna att döma var det, enligt många, inte hennes bästa look. Inte hennes bästa klädval. Färgen är inte så fin på henne, skriver en användare. Inte min favorit. Färgen gör inte så mycket för henne och lösa byxor med den mer figursydda jackan ser inte proportionellt ut för mig, skriver en annan. En tredje går rakt på sak. Nej, det här var en fruktansvärt hemsk look. Som tur är finns det en som väljer att stötta Sofias val av kläder och hylla henne. Väldigt bra val för ett affärsmöte, skriver personen.